Alltså, vi har här kollega från Sverige, Anna Anastasia Pettersson, som har lovat presentera oss en bok. Intressant och aktuell. Och nu byter vi också ordförande för en stund. Alltså, Kent Sjöblom presenterar Anna Anastasia. Alltså, varsågoda, Kent och Anna. Ja, tack. Innan cocktail blir det den här obligatoriska avdelningen tvångssvenska. Några av er var säkert här för redan för ett par år sedan när Anna var här föregående gång presentera sitt eget jobb, presentera näringslivets arkivråd, det vill säga ungefär motsvarigheten till vårt näringslivets arkivförening. Deras verksamhet och den då pinfärska boken. Så nu hade nyligen kommit ut en ny bok av NLA, så passa på att bjuda in Anna på nytt och tala följande verk. Och det här, Anna har suttit som ordförande i NLA i ungefär 12 år. Så har lång erfarenhet. Så jag lämnar över ordet till Anna, varsågod. Tack snälla. Jag är väldigt, väldigt glad att vara här och träffa er igen. Jag hoppas att det går bra att jag pratar svenska. Jag har försökt att välja ut det viktigaste som vi har fokuserat på i vår nya bok. Jag ska visa den. Så här ser det ut. Och jag har med mig några ex till er. Den är på svenska. Men dels funderar vi på att börja skriva på engelska. Sen har vi ett samarbete med Norge som också önskar att vi på något sätt så att säga, kanske satsar på att ge ut böcker till nordiska länder tillsammans. Förstås för Finland också då. Som sagt, Anastasia Pettersson heter jag. Jag jobbar på Svensk kärnbränslehantering i Sverige, i Stockholm, sedan 15 år tillbaka. Jag berättade förra gången att det som är väldigt spännande med SKB:s verksamhet det är att vi ska bevara information i 100 000 år. Och det är en riktig gallringsfrist som vi har. Vi jobbar mycket med olika projekt där vi pratar om framtida språk. Vi pratar om markörer vid våra anläggningar. Vi har ett samarbete med Finland, är faktiskt vår största samarbetspartner Posiva, om ni känner till kanske. Den modell som ni kommer att använda er av som heter KBS3, det är samma som vi har i Sverige. Så det här blir liksom exakt på samma sätt slutförvaret för använda kärnbränsle då i Finland och i Sverige. Ni ligger dock lite före i processen, så att ni kommer att få det tidigare. Jag är också ordförande i Sveriges äldsta arkivförening, funnits sedan 1957. Förra året firade vi 60 år. Jag är väldigt stolt över det. Och i princip så har vi gett ut en ny bok, kan man säga, var tredje år i Sverige. Och alla de är faktiskt aktuella och beskriver de frågor som våra medlemmar efterfrågar. Och nu då, i september, så gav vi ut en ny bok om informationssäkerhet. Och ni känner förstås till GDPR, inte minst, som har påverkat alla, hela Europa. Och många av våra medlemmar efterfrågar riktlinjer för hur man ska hantera personuppgifter. Därför så har vi fokuserat på ämnet informationssäkerhet. Det som är viktigt som vi beskriver i boken det är att man ska utgå ifrån att informationen ska vara i centrum. Det är det viktigaste som man har. Det är en resurs inom en verksamhet. Det ska absolut finnas en relation mellan verksamheten och informationen. Man ska vara informationsägare, äga sin information.
Vi jobbar väldigt mycket utifrån verksamhetsprocesser. Vi har också verksamhetsbaserad arkivredovisning sedan några år tillbaka och anser att det är lämpligt att använda sig av det så att man inte missar något viktigt när man gör en kartläggning av sin information. Sen är det ju förstås viktigt att utgå ifrån interna behov. Vad man har för krav på spårbarhet, tillgänglighet, sekretess, men också externa krav. De aktiviteter som vi beskriver i boken, de handlar om att man ska förstås kartlägga sin information, identifiera vad man har. Dokument, data, det kan vara olika informationsmängder som man ska beskriva. Man ska förstås göra en informationsreglering. Är det viktigt att bevara eller gallra? Är det av ringa eller tillfällig betydelse möjligen? Och det som har direkt koppling till informationssäkerheten är förstås klassificeringen. När man tittar på sekretess, bland annat riktighet, spårbarhet och tillgänglighet. På SKB så tittar vi även på kärnteknisk säkerhet och koppling till det. Och sen ska man förstås fastställa ansvar för informationen. Man ska ha informationsägare. Det ska finnas personer, roller, verksamheter som ansvarar för sin information. Så att det skapas och hanteras och bevaras korrekt så länge man ansvarar för det. Informationssäkerheten som vi beskriver i boken är inte samma som IT-säkerheten. Och det är otroligt viktigt att tänka på att det är inte behörigheter, kryptering, IT-säkerhet som vi pratar om. Utan det är faktiskt det andra, så att säga, att hantera informationen säkert inom en viss verksamhet. Och då kallar vi det för en organisatorisk informationssäkerhet. Ja, det har jag då redan beskrivit lite grann. Egenskaper som är ju viktiga, så att säga, som man ska jobba med och kartlägga innan man börjar skapa information. Det är sekretess, riktighet, spårbarhet och tillgänglighet. Man klassar informationen och man brukar också klassa IT-system som man har. Och sen gör en värdering om IT-systemet motsvarar de krav som informationen ställer på de här lösningarna. Gör de inte det, då måste man göra en riskanalys och göra en bedömning hur man kan komma till rätta med det. Här visar jag ett exempel på SKBs gemensam dokumenthanteringsplan. Vi kallar dem också för informationshanteringsplaner. Där vi beskriver, kartlägger våra informationsmängder. Vi beskriver hanteringsanvisningar. Och också förstås klassificeringen. De gula kolumnerna som ni ser i planen. Som är då riktighet, spårbarhet, tillgänglighet och också kärnteknisk säkerhet. Och de rosa kolumnerna, precis som vår nya bok, handlar om arkivering och gallring. Jo, externa krav som gäller alla och är förstås jätteviktiga här i Finland med, som jag förstår, det är dataskyddsförordningen och GDPR. Och sen gör man då förstås egna anpassningar i olika länder, hur det ska tillämpas. I Sverige jobbar vi jättemycket med det, så att säga, att verkligen försäkra sig om att man hanterar personuppgifter på rätt sätt. Sen finns det annan lagstiftning som ställer krav förstås på informationssäkerheten. Men GDPR i Sverige har verkligen resulterat i att den här boken blev till, att det blev viktigt att beskriva hur man ska tänka i det här. Traditionellt så pratar vi väldigt mycket om informationssäkerhetens olika delar, som då de egenskaper som jag har nämnt, som är riktighet, spårbarhet, sekretess,
Men också att man pratar om administrativ säkerhet och teknisk säkerhet. Mycket kring det här att man inkluderar fysisk säkerhet, tillträde till arkivlokaler eller lokaler och IT-säkerhet, kryptering, behörigheter, så att säga, IT-tekniska frågor, så att säga, IT-infrastrukturen. Men som sagt, vi anser att det är otroligt viktigt att verksamheten jobbar mycket med den organisatoriska informationssäkerheten. Det vill säga gör det här förberedande, proaktiva arbetet innan man låter verksamheten så att säga, nyttja informationsmängder som man har i verksamheten. Så vårt förslag är faktiskt att inte prata så jättemycket om IT-säkerheten. Det har man faktiskt koll på. Det har man kompetenta människor som jobbar med. Eller den fysiska säkerheten som handlar som sagt om tillträde och tillträde till lokaler. Utan den organisatoriska säkerheten. Och där är då informationen i fokus. Att göra den här klassificeringen. Att göra riskanalyser. Att se vad som händer om till exempel hemlig information kommer i orätta händer. Vad innebär det? Kan man ta den risken eller är det bättre att man inkluderar riskarbetet så att säga, i det dagliga arbetet så att det inte får förekomma? Det finns standarder som förstås beskriver ledningssystem för informationssäkerhet, hur man ska tillämpa det. I boken kan man säga att vi beskriver dem och ger praktiska råd hur man ska tillämpa standarden. Men det finns förstås en del som är jättebra, men sen kan man ju också ha olika tillvägagångssätt hur man använder sig av dem. Man kan inte bara använda dem rakt av, anser vi, utan det är lite grann hur man tolkar dem. Vad gäller ansvar så är det ju alltid ledningen som ansvarar förstås för att informationssäkerhetsarbetet görs. Men verksamheten har också ett väldigt stort ansvar att verkligen följa upp, att jobba med det kontinuerligt. Att se till att informationen är klassad på rätt sätt, att IT-systemen så att säga, uppfyller de krav som verksamheten ställer på informationen och IT-lösningarna. Ja, det här känner ni igen, det här är ju ett väldigt, väldigt bra sätt liksom, att oavsett om man ska jobba med informationssäkerhet eller göra annat arbete så är det alltid bra att planera, genomföra, stämma av och förstås kontrollera resultatet så att säga. Och man får ju också tänka på att det här är någonting som fortsätter, man kan liksom aldrig få det, är aldrig good enough, utan man måste jobba med frågan hela tiden, annars blir det eftersatt. Det är en levande process. Och den här bilden har vi faktiskt på bokens omslag. Här visar vi på att man ska jobba förstås med de här frågorna, incidenthantering, riskhantering, informationsklassning inte minst, göra klassificeringsarbetet. Man ska följa upp, verksamheten ska känna till hur man jobbar med de här frågorna. Och sen ska man lära verksamheten hur man jobbar med det här och överföra kunskap till de som är nya inom en verksamhet. Så det här är ständigt pågående arbete och som sagt, man kan välja, och nu kan jag faktiskt säga så, man kan välja att strunta i det, men då ska man vara beredd att betala ganska mycket pengar om det är så att informationen kommer ut på något sätt eller kommer till orätta händer. Så man bör göra en riskanalys. Är det värt att satsa på det här arbetet och ha en organisation som hanterar detta på rätt sätt? Eller så kan man då strunta i det och ta konsekvenserna när de kommer, och då kan det vara väldigt kostsamt och kanske inte alls bra för ens varumärke. Till exempel om jag tänker då på min arbetsgivare, om det skulle visa sig att man inte hanterar information på rätt sätt. Så, boken har jag med mig här idag. Jättekul att få komma hit. Jag, som sagt, jag har inte fått så jättemycket tid att presentera den, men Fia Evald är en av de bästa i Sverige som har skrivit den, som jobbar just med informationssäkerhet.
Boken kom ut nu i september, så den är alldeles, alldeles färsk. Jag har tagit med mig några ex till er och hoppas att ni kan, som sagt, läsa på svenska. Man kan läsa olika kapitel, alltså man behöver inte läsa hela boken som är på 300 sidor, utan man kan välja ut vissa sidor eller kapitel som kan vara av intresse och läsa det beroende på vad man behöver göra då. Jag personligen tycker att den är bra förstås, för jag är projektledare och var beställare av den. Och jag är väldigt praktisk, beskriver hur man ska egentligen jobba med det här på ett korrekt sätt. Så jag hoppas att ni som kan läsa på svenska får faktiskt behållning av den. Jag ville bara nämna lite kort, nu har jag kanske bara några få minuter kvar, men jag ville bara nämna sociala medier som ni säkert har också så att säga, drabbats av och använder, Facebook inte minst, Instagram med flera. Och en ny trend som vi pratar om är arkivera känslor. Vi är alltid på gång och funderar över ett nytt bokämne då, och nu då, om 2 år så behöver jag, kanske får jag komma tillbaka till er och berätta vad vi har gjort. Men i Sverige hade vi i alla fall en stor kampanj med koppling till MeToo förra året. Det har säkert drabbats Finland mer, kan tänka mig. Otroligt mycket information som har skapats på sociala medier kring det. Jag vill också nämna här som ett fruktansvärt exempel, men Anders Breivik från Norge, terrordåden som drabbade, har resulterat i att det dog jättemånga människor och skadades. Det jag ville bara nämna här väldigt kort, det är att Riksarkivet i Norge gjorde ett fantastiskt arbete redan från början. Det här är bilder direkt efter terrorrådet där, hur det har sett ut. Och alla människor som kom till domkyrkan i Oslo med nallebjörnar, brev, ritningar, kondolenser. Det var otroligt mycket föremål och leksaker, flaggor, allt möjligt som visade på folkets sorg. Jag pratade igenom informationshantering i det, så att säga. Vi arkivarier, hur vi ska ta hand om det här och bevara detta då på det sättet. Men i Norge, så det här är då Riksarkivets arkivarier i Norge som har satt på sig gummistövlar och var där direkt vid domkyrkan några dagar senare och började plocka saker, sortera, tvätta, strukturera, förteckna. Jag visar, det här är ett modernt sätt att, det är som sagt ett fruktansvärt händelse, men ett väldigt modernt sätt att hantera informationen. Och det de gör är att de förstås sorterar, tvättar och förtecknar alla föremål som en del av Anders Breiviks arkiv. Det är fruktansvärt att bevara det förstås på ett sätt, men det är ju ungefär som konstruktionsläget till exempel Auschwitz, där man då väljer att bevara hemska saker som har drabbat oss. Och det här är då för att det ska vara en påminnelse om att vissa saker måste vara observanta, tänka på liksom, får inte ske igen. Och en symbol för deras samling blev faktiskt en nallebjörn där det står tänker på er, och som är också en så att säga, hamnat i deras e-arkiv och digitaliserats, allting liksom har digitaliserats och lagts ut på webbsidan. Det här berättar jag bara för att visa på att informationshanteringen är väldigt, väldigt omfattande och bred, och vi jobbar väldigt mycket med att försöka greppa det här moderna sättet att producera information, inte bara papper och dokument och digitalt databaser, utan det andra, allt runt omkring. Så det här tror jag det blir verkligen en uppmaning för oss att försöka hitta ett sätt att hantera sociala medier, arkivera det på rätt sätt så att vi lämnar spår efter oss, vi lämnar information efter oss på rätt sätt, så att säga. Tycker ju det att det var otroligt häftigt att Riksarkivet tog på sig den här rollen och kunde arkivera människors reaktioner på den här händelsen på olika sätt då. Min
min fundering här är, jag hoppas att om det är så att ni har förslag på vad vi kan skriva om, vad som är intressant för er, så är jag mottaglig förstås. Men vi försöker vara moderna i det här så att säga, och hjälpa våra medlemmar så att säga att arkivera den här moderna informationen som vi alla är med och skapar. Så, det var väl lite grann om framtiden. Nu tror jag inte att jag har så mycket mer tid. Så, tack snälla. Vill ni få tag i mig så går det jättebra att mejla mig. Jag kommer gärna tillbaka om det är intressant. Jag hoppas som sagt att det kan vara intressant att läsa våra böcker. Och lycka till med era uppdrag. Arkivföreningen har bestämt att lösa in 10 exemplar av den här boken. Vi har beställning på 6 exemplar, så det finns för dem som är snabba och kanske vill betala genast direkt, så kan få den med sig redan idag. Och det här priset är alltså 40 euro. Kontakta Anna innan hon åker iväg. Tack.